Samhällsvetar-SM är Akademikerförbundet SSRs sätt att marknadsföra och synliggöra samhällsvetarstudenter och deras kompetens för framtida arbetsgivare. Vi har träffat jätteroliga personer inom samhällsvetenskap som gör ganska olika saker men verkar brinna för det de gör. Men också att det finns otroligt många möjligheter som man inte förstår att man har som samhällsvetare. Och bara liksom, ja, men att i en teoretisk utbildning få göra ett case var väldigt kul. Prova kunskaper rent praktiskt. Men det var väldigt svårt, men det var också bra med tidspress för att vi var tvungna att så här smala ner och sen så bara spottade vi ur liksom idéer. Och då kom vi fram till möjlighetsresan.